Vad gör ni här på Bostadsforum? Bostadsforum är ett fantastiskt sätt att nätverka och träffa människor som är i företag och organisationer som förstår det här med fastighetsutveckling och hur man tar hand om kåkar med både ur ekonomiska och även estetiskt perspektiv hur det ska se ut. Hur tycker du att nätverkandet fungerar i år mot andra år för Bostadsforum? Är det en bättre lokal i år? Lokalmässigt så känns det som en mycket bättre lokal. Vi ser väl också att det är ungefär samma typ av människor som är här och besöker. Så det känns positivt för vår del än så länge. Och med de orden så tillbaka till studion. Tack.